tre gaseller. Han har så gasell. Ja, när vi mosade han där ju med. Ja. Vad var din steg? Våldtäkt. Det var väl länge. Först på boll var ju vi. Ja. Jag nickade då. Ja. Jag försökte nicka men jag mosade han lite. Robban tog spela, jag nickade. Var du på knäppen nu eller? Filmar. Han filmar det. Jävlar. Zoomar du ditt stjärthål i duschen sen? Vill du dricka en öl sen? Yes, nu ska jag filma.